Kom idag. Kom då, Taj. Kom då, killen. Kom. Taj. Hur ser det ut, Taj? Upp. Titt. Kom ner. Kom där. Taj. Tjockis. Kom ner. Kom. Taj. Kom. Jag kliar mig utanför boxen sen. Ja, eftersom att min häst består av tjuvar ska jag visa så under tiden hur skit han är. Ja. Oj, där får man mycket. Flytta på det dit alltså. Du, det är så ren jag idag. Babies. Kom nu, skites. Kom, skites. Kom med, Toj. Toj. Vad är du så tjurig för idag då? Kom gubben. Nej. Fitto. Och så sur. Ja, kom med det. Kom. Vill du ha det? Kom där. Ja, men kom. Ja, men tjockis. Kom då. Nu så duktig. Nej, fel håll. Du ska inte ut på logen. Oj, så fort det går.